Take fan skap. And it is. Left! Stop! Have on, not a day. Organisationen är för stor. Det finns inte plats för några personliga känslor. Livet kan vara mycket hårt ibland. Kobalski. Finns ingen Kobalski. Det är klart, det kan ju vara ett tecknamn också. Ett perfekt sätt att mörda. Sköt dit och inget annat. Klockan 4 på torsdag ska jag hämta pengarna. Klockan 5:30 är jag här med dem. 800 000. Något annat vet jag inte. Alltid. Känn här. Det var nu uppfattat som en sista varning. Hitta! Nej, inte där. Vart tog min kompis vägen? Han försvann. Man tar er samman nu. Berätta vad som har hänt. Oh, shit.